Convoy är ett taktiskt roguelike som utspelar sig i en futuristisk postapokalyptisk värld som hämtar inspiration från FTL, Faster Than Light och Mad Max. Spelet hade release den 21 april 2015 på Steam till ett pris på 100 kronor. På din färd genom rymden har ditt rymdskepp stött på problem och tvingats nödlanda på planeten Omic Prime. Det är som sagt en postapokalyptisk värld i kaos som kontrolleras av tre stridandes fraktioner som försöker ta herreväldet över den lilla spillra av civilisation som återstår. Det är upp till dig, spelaren, att kontrollera en fordonskonvoj på jakt efter ersättningsmaterial till rymdskeppet för att man ska kunna fly från planeten. Du styr konvojen över en slumpgenererad världskarta och undersöker olika radiosignaler för att trigga random events. Här har du ibland en del underhållande valmöjligheter. Då du konstant måste oroa dig över din konvojs konsumtion av bränsle kan det vara mer gynnsamt att till exempel skjuta den stackars vilsne mannen i öknen vars bil gått sönder istället för att transportera honom och hans varor till en annan plats på planeten. I Convoy ställs man ofta inför den här typen av moraliska valmöjligheter. Och eftersom det i slutändan handlar om ens egna överlevnad kan man vara hur rå som helst. Jag sköt folk till höger och vänster eftersom jag såg det som den minst ansträngande utvägen i många situationer. Märkligt tillfredsställande känsla faktiskt. I dessa dialoger är det för övrigt fullt av populärkulturella referenser som till exempel Star Wars och Breaking Bad, men man kan inte påstå att det bidrar till spelets underhållningsvärde, vilket för övrigt är lite för lågt. Det beror i första hand på bristande djup i spelets huvudläge som är själva stridsläget. Din konvoj består av ett huvudfordon, en så kallad NVC, som hela tiden rör sig linjärt längs banan i stridsläget och är för spelaren ostyrbar. Här kontrollerar du flertalet andra uppgraderingsbara stridsfordon som ska skydda huvudfordonet från de olika fraktionerna av anfallande pirater, för att om den dör är det game over och bara börja om från början då spelet självklart har permadöd. När striderna drar igång är det bara för dig att pausa spelet och börja positionera dina stridsfordon i förhållande till hur fienden attackerar din NVC och sen anpausa och låta striderna ha sin gång och pausa och positionera och vänta och pausa. Här blir spelet allt för slött och handlar mer om att man faktiskt bara positionerar sig in absurdum. Stridernas monotoni tillsammans med det faktum att dialogen i spelet snabbt blir repetitivt vid omspelningar leder tyvärr till att man snabbt tappar engagemanget trots intressant spelmekanik. Ju mer du spelar, desto fler startmöjligheter låser upp i spelets startläge. Det finns totalt 4 svårighetsgrader och jag rekommenderar nooben att ta sina första 2 omgångar på easy för att därefter eskalera svårigheten för att inte vilja döda spellusten. Men den försvinner allt för fort ändå på grund av bristande djup. Uppgraderingsmöjligheterna är spännande men med allt för låg variation. Och i spelets stridsläge handlar det enbart om positionering och i slutändan vem som har störst kanoner. Av denna anledning försvinner taktikkänslan tämligen fort och med den också lusten att fortsätta spela spelet. Jag gick in med en positiv inställning till Convoy men lämnade dessvärre spelet något uttråkad efter få timmar. 100 kronor för den här produkten är inte på något sätt prisvärt och här kan man lugnt konstatera att spelet är fullständigt felaktigt prissatt. Hade det varit en femtedel av priset som utvecklarna begärt hade Convoy fått högre betyg, men nu blir det bara 3 av 10.